Another elevator. This one is an ITK. Nej, fan också. Jag är inloggad på Facebook. Marcus kommer face-rapa mig. Oh. Sin. Bara för ringa och säga att man inte gör för jävla. Fan, han gör ju det. Och det är det. Jag ska upp här. Plan 1. Format. New speaker. Four indicators seems to be replaced. But it's built in 2008. Glasshaft, glass cab, very beautiful elevator. Plan A. The music is at the race. It's good, it's good. Bra. Plan 2. Etwa. Ah, sieht da. Here it goes, and that's it.